Hej och välkomna till Lovista Teppa, min koloniträdgård här i Linköping, zon 2. Jag heter Annika och vi har nu kommit till sista veckan i augusti. Sista sommarmånaden augusti. Fast det är ingenting som märks en dag som denna. Ni ser ju, himlen är fantastisk, det är lagom varmt, det ska bli fint hela dagen. Jag har varit borta några dagar, jag har varit på Öland. Fin ö, fina dagar. Men saker och ting händer på en koloniträdgård och en trädgård överhuvudtaget när trädgårdsmästaren är borta några dagar. Det är inte så att trädgården går i vila och tar det lugnt. Nej. Den växer och den frodas och den prunkar och den torkar och saker och ting dör. Alltså det händer ju massor bara på några dagar. Så dagens projekt är att gå runt och klippa bort sånt som har blommat över. Och sen så har jag en luktärt som jag har tröttnat på. Så den ska jag ta hand om idag, bland annat. Ja, den här luktärten undrar jag om inte den har gjort sitt för i år. Det är den här som har mått så dåligt nu när det har varit värmeböljor och full sol. Och hur mycket jag än har vattnat den så hjälper det inte. Vi ser ju själva hur den liksom har blivit gul. Och fortsätter att gulna och torka. Så planen idag, det är att klippa bort alla blommorna. Eller inte klippa bort, och stoppa dem i en vas så att jag får njuta av dem en stund till. Och sen klippa ner alla plantorna, för det är ju flera stycken där nere. Jag tänker inte gräva upp dem, därför att där nere i jorden, där under så gömmer sig narcisslökar. Och de vill jag inte störa. Dessutom är det så med luktärtor att de binder kväve, rötterna binder kväve, så att om jag låter rötterna vara kvar så blir det som en naturlig gödsel. Vilket är bra för narcisslökarna. Så planen är som sagt att klippa ner luktärten. Och sen är frågan, vad ska jag göra med den här runden här nere? Ja, det kommer vi att få svar på om en liten stund. Riddarsporrarna har nog gjort sitt nu, va? Tycker ni inte det? Jag ska klippa ner dem nu. Det kommer ju lite nytt här nere. Jag ser bladen vissnar och torkar och nej, nu ska de bort. De har ju blommat fantastiskt länge. Och den här blivande portalen som jag har tänkt mig. Det är inte långt kvar nu innan rosen lägger sig på taket. Jag vet inte hur det är med er andra, men när augusti kommer, eller rättare sagt när september närmar sig, då får jag sån lust att städa upp i trädgården. Fast det är ju lite för tidigt egentligen, men det är därför som jag går nu och knipsar av allt som är visset. Och jag vill inte ha de här överblommade växterna. Jag vet att en del säger, men låt fröställningarna vara kvar, det blir fint i vinter och så vidare. Men
grejen är den att jag är ju inte här på vintern. Det är ju skillnad man har en trädgård där man bor. Men det här är ju en koloniträdgård så att på vintern så stänger jag igen. Så kommer jag hit och tittar till förstås stugan och trädgården. En gång i veckan kanske, men inte, jag bor ju inte här hela dagarna som jag gör nu på sommaren. Så jag bryr mig inte om det är vackra fröställningar där. Jag ser dem ändå inte. Skillnaden är om det är saker som fåglarna tycker om att äta på vintern, då låter jag det stå kvar. Ja, då börjar jag med att ta bort alla blommor som är någonting att ha. Och ni ser ju att de är inte så långa stjälkarna jämförelsevis. Alltså jämfört med de andra luktärterna som jag har. Så helt uppenbarligen så mår den inte riktigt bra. Men en liten bukett ska jag väl få till i alla fall. Jag måste säga att det bär emot att ta bort den. För även om den inte är perfekt så lever den ju ändå fortfarande. Men frågan är hur länge. Jag har klippt bort den ena. Vad säger man? Säger man en ranka om en luktärt? Ja, den ena rankan efter den andra har jag fått klippa bort det för att de har torkat och dött. Och det är ju inte så fint då. Ja, jag har inte lust att bara vänta på att den blir sämre. Men det är ganska många blommor kvar. Måste man ju ändå säga. Tänk om jag ångrar mig. När jag har plockat bort alla blommorna. Jag kanske ångrar mig. Vem vet? Då så. Då har jag tagit bort plockat bort eller knipsat av alla blommorna som var någonting att ha. Och så fyllt vaser inne i stugan. Så det kommer att lukta gott här framgent. Tar vi bort de här stöden som jag hade i. Alltså det här oljudet, det är jaktplan. Det var ju en stor flygfest här i Linköping i helgen. Och det kom jaktplan från hela Europa. Och det var uppvisningar och så vidare. Massor med folk som kom dit. Men vi var ju inte här då. Vi var ju på Öland. Så ja, det är inte så mycket att göra åt. Bor man i Linköping och har Saab som en av de största arbetsgivarna, då får man helt enkelt acceptera att det låter ibland. De här snörena, de fick jag ju sätta dit för att hela den här luktärten fick ju slagsida. Då knipsar bort det. Oj, nu blev det tyst. Vågar vi tro på det? Okej, så då gäller det att helt enkelt ta bort de här
Så jag tänker att jag får ta det i etapper. Jobba mig uppifrån och ner helt enkelt. Ja, som ni ser så har jag inte ångrat mig. Jag kommer att ta bort den här luktärten nu. Den har verkligen gjort sitt. Jag ser även på knopparna att en del knoppar torkar bort. Och nej, det mår inte bra. Och det är inte så att jag inte har gödslat den, för det har jag gjort. Och jag har vattnat den. Men jag tror att den här hettan har varit för mycket. Ja, det är som det är. Jag fick precis besök av en kolonigranne. Jag frågade förstås som man gör här på en koloni, ett koloniområde, hur det gick för hans odlingar. Eller hur det hade gått nu med den här torra sommaren. Ja, sa han, vissa har gått bra och vissa har gått dåligt. Okej, sa jag, vad är det som har gått dåligt då? Ja, tomaterna. Jaha, sa jag. Men tomater, de brukar ju tycka om värme. Ja, men jag var bortrest, sa han. Och jag fick bevattningshjälp och den personen lyckades vattna ihjäl tomaterna. Och i alla fall nära på. Så det blev i alla fall ingen skörd. Och så, jaha, sa jag. Alltså jag blev så förvånad. Inte visste jag att det gick att vattna ihjäl tomater. Men jag kan nämligen ingenting om tomater. Men då sa han det att tomater, det ska man vattna när de börjar få frukt. Men när de blommar, då ska man vara försiktig med vattningen. Jaha. Jag vill inte fråga varför. Så att jag verkade ännu mer okunnig än vad jag är. Men jag får nog googla på det. Jag tycker det är lite intressant. Att man inte ska vattna en tomat så mycket när den blommar. Jag kan ju ingenting om tomater. Som jag sa nyss. Men den här tomaten har i alla fall fått att ge väldigt mycket frukt. Jag vet inte vad det är för sort. Jag har ju fått den av grannen. Hon sa bara att ja, det är en busktomat, sa hon, och du behöver inte hålla på och kyva den, utan det är bara att vattna och gödsla. Så då gjorde jag det. Planterade en stor kruka och så har jag vattnat och gödslat. Och det här är inte de första tomaterna. Jag har redan ätit massor. Och fler kommer. Oj, oj, oj. De är så fina. Och jag kan tala om att de är goda. Ja, något växthus har jag inte. Men här lite högt upp och på ett gäng jordsäckar och biokol och annat. I söderläge och vindskyddat. Då kan man få jättefina busktomater. En annan granne var förbi och frågade: vill du ha det här? Sa hon och visade mig en knippe med drakmynta faktiskt. Ja, sa jag, om du inte vill ha det. Nej, så jag vet inte ens vad det är för sorts blomma, men hos mig trivs den inte. Nej, så men jag kan ta och så se vad som händer. Så nu har jag planterat drakmynta. Det är lite spännande. Jag har aldrig haft drakmynta tidigare. Jag vet att de vill ha det soligt och fuktigt. Här blir det väl halvsol, men ja, fuktigt vet jag inte. Jag får väl vattna den. Fortsättning följer nästa år. Ja, som ni ser så har jag kommit ner en bit här med luktärtsrensningen. Jag hade ju den klättrande på en obelix. Och den här obelixen var egentligen ett felköp. Jag hade tappat bort kvittot och ja, jag tänkte jag kanske kan använda det till någonting. Så jag testade att ha luktärterna på klättrande på den och den är nog lite för svag. Även om jag förankrade den så gott jag kunde ner i backen så orkade den inte riktigt med.
luktärtorna medan det blåste. Linköping kan det vara ganska blåsig. Och så blåser det oftast från väst. Här har vi norr, söder, öster och väst. Och det är så typiskt, för då kommer vinden så här och vi ser ju att hela obelixen lutar också åt det hållet. Jag har exakt samma obelix i den andra luktärten där borta. Men den är lite mer vindskyddad så den orkar stå emot. Sådana här saker som man lär sig av. Misstag som man gör och ja, eller lyckosamma saker också. Här ska jag klippa, ska ni få se vad jag menar med att luktärten är död. Halva luktärten såg ut så här efter värmeböljorna som vi hade. Och det var ändå inga märkvärdiga värmeböljor, men nej, lite halvskugga, det vill de ha. I alla fall på rötterna, lite grann som klematis kanske. Ja, det finns ju liksom inga växter så här års som man kan sätta som kommer att kunna klättra på den här obelixen. Så jag tror att jag tar bort den. Den är fäst, eller den var fäst i backen med såna här långa, vet ni vad det här är egentligen? Det är grillpinnar. Har man tillräckligt många av dem så fäster det ganska bra i backen. Oj, jag kunde ha haft ännu fler. Nästa år ska jag ha fler. Om jag nu ska ha den här obelixen nästa år, det vet jag inte riktigt än. Så nu ska obelixen bort. Ställer vi den här så länge. Så. Och sen så ska jag klippa ner jämnt med marken alla luktärtor som är kvar. Och så ska jag rensa. Det finns lite ogräs där. Så jag ska rensa bland ogräset. Och sen ska ni få se vad jag tänker hitta på. Och det här är vad som är kvar av min luktärt. Jag ska klippa det i små bitar och lägga på komposten. Och jag måste även visa min Lady Gardener som blommar om. Och när jag står här så känner jag hur den doftar också. Det känns otroligt lyxigt att ha rosor så här i slutet av augusti. Då har jag rensat i min rundel. Jag trimmade gräset runt också. Och nu ska ni få se. Jädrar, det var tung. Vad tror ni om det här? Det är ju lökar där under. Men det är narcisslökar så de är 1 decimeter minst under jord. Så vikten borde inte spela någon roll för dem. Då tänkte jag så här. Jag ska fylla den här med lekakulor i botten och jord. Och sen ska jag plantera. Kan inte det bli lite fint? Ja, jag tror det. Jag återkommer. Och så måste jag bara visa min fantastiska skogsaster. Jag har aldrig haft den för en skogsaster tidigare. Men så fin den är. Jag förstår att den var
årets perenn. När var det? 2005 kanske? Den är helt fantastisk. Den här är alltså ny för i år. Jag satte den i våras. Och se som den blommar. Så himla söt. Och den gillas av pollinatörerna. Hurra för det. Ja, men då så. Ja, nu är jag nog klar med planteringen. Vad säger ni? Är det inte lite fin? Jag måste vattna också. Jag fyllde halva krukan och sen vattnade jag den ordentligt, vattnade igenom. Och sen fyllde jag resten av krukan, planterade och nu så vattnar jag en sista gång. Jag var rädd att det skulle se lite, jag vet inte, konstgjort ut, tillgjort, inte passa i trädgården, men jag tycker nog att det gör det ändå. Det blir liksom en fin liten färgklick. Och det blir inte så där stelt som jag var rädd för. Så vad är det för blommor då? Ja, jag tar bort det där jorden som har svämmat över. Det är inget märkvärdigt. Det är en solhatt. En förädlad sort som har ganska låg härdighet, såg jag. C+ tyckte jag det stod. Och då kan det vara så att om vintern är mild och den står väldränerad så kan den övervintra. Min erfarenhet är att de inte gör det här i Linköping. Men det här är växt i en kruka, så att jag tänkte att till hösten eller när det börjar bli kallt, för den här krukan är ändå inte frostdålig, då tar jag min pirra, tar hjälp av maken och sen så drar jag iväg den till ett skyddat läge, täcker över den lite och så får vi se om de klarar sig. Men de här, det är ju alunrot. En svart alunrot och en grön alunrot. Vad de heter, vad det är för sorter. Ingen aning, det stod inte. Och det är väl såna här blommor som egentligen... Oj, jag ser, det var en knopp som gick av. Det är väl såna här växter som egentligen räknas som ettåriga nästan. Men återigen, jag ska försöka att få dem att överleva, för då kan man ju plantera ut dem i rabatterna sen. Ja, så... Oj, dammar den här krukan. Så istället för den här obelixen med luktärtor som inte var så fina, så blev det en kruka med lite höstväxter, höstblommor. Jag hoppas att pollinatörerna gillar den här solhatten. De brukar göra det. Sen vet man ju aldrig med förädlade sorter, för de kanske inte bildar frön eller vad vet jag. Men ja, vi får väl se. Sen är det ju öppen jord runt då. Men det som har kommit upp här naturligt, det är ju trampnarv. Så den låter jag vara. Den får jättegärna spridas runt här. Jag tycker det är fint. Så, nu vattnar jag lite till och sen ska jag gå och äta lunch. Morning spills across the meadow,
painted gold on clover leaves. Honeybees hum. Ja, så var det väl allt för den här gången. Jag tackar för mig och önskar er en fin fortsättning på dagen. Every blossom seems to whisper that the day can surely wait. Barefoot on the winding pathway, basket hanging from my arm. The world feels small and full of wonder, wrapped in simple country charm. Welcome to Moon Petal Garden, where the wildflowers gently grow. Every bloom has found a purpose, every breeze a place to go. Moon Petal Garden, under skies of softest blue. Little moments turn to treasures when the day is spent with you. Strawberries and chamomile tea cooling on the windowsill. Swallows circle over rooftops while the valley settles still. Lavender and climbing jasmine fill the cottage air with light, and the sun leaves golden ribbons as it slips toward the night. Barefoot on the winding pathway, basket hanging from my arm. The world feels small and full of wonder, wrapped in simple country charm. Welcome to Moon Petal Garden, where the wildflowers gently grow. Every bloom has found a purpose, every breeze a place to go. Moon Petal Garden, under skies of softest blue. Little moments turn to treasures when the day is spent with you.